I säsongspremiären av Sparpodden pratar vi bland annat om... Det blir liksom en privatekonomisk chock för svenska hushåll. Delar du den kritiken mot Riksbacken och Stefan Ingves? Ja, det gör jag. Det är positivt att Kina öppnar upp. Men det finns liksom den här lilla inflationsrisken. Någon gång 2023 så kommer säkerligen marknaden börja fundera. När kommer konjunkturuppgången? När ska vi börja prisa in den? Årets första Sparpodden är här nu. Vi är tillbaka, och det med en kanongäst som har varit med i tv, radio, poddar och hon är dessutom min kollega. Vi ska prata om eurokrisen, svenska kronan, hur det går med räntorna bolån, vad du kan göra med din ekonomi och hur du kan investera för 2023. Jag säger Frida Bratt, varmt välkommen till Sparpodden. Tack så mycket, Ara. Och ja du, Frida. Vi gick från ett, äh, milt sagt, inte så bra fjolår till en rivstart på börsen 2023. Uh, so far, ska sägas. So mm, far. Mm. Om inte det händer något äh, inom kort varsel. Men äh, hur, hur är stämningen? Nej, men, jag tycker väl att... Så här, nu, ja, det, den har rivstartat. Börsen. Jag är osäker på hur, alltså hur långt slutsatser man ska dra. av det, egentligen. Alltså det är ju så när handeln sker. under de här dagarna. Det, liksom det är lite trögstartat och det är många förvaltare framförallt som ska liksom omallokera. Alltså det är inte säkert att man kan dra ut det som har hänt i början av året till att gälla för någon längre period. Så att Jag tror nog att man ska vara lite... Sådär, kanske med en nypa salt. Men det är kul när det händer. Såklart. Ja, men det är absolut. Och jag vet ju att det absolut. Liksom, man vet ju från vissa sparare som typ tjänat den, typ 12 procent. Ska man bara stänga ner och lämna det för mm. året? Eller? Mm. Ja, men precis. Och vi, men man kan ju också säga att vi fick ju inget tomterally som alla hoppades på. heller så att jag menar, ja, Nu fick vi det här istället. Eh, nej men eh, Jag tror väl att den här väldigt positiva starten på året... Eh, det finns nog skäl att ändå tänka att Ja, Det kommer nog vara lite mer upp och ner än, än bara så här. Men min syn på 2023 är ju ändå så här i grunden positiv. Sen finns det ju orosmoln, men jag har i alla fall en ganska positiv syn på 2023. Men i och med att folk precis som jag vill veta vad man ska investera mot framöver och veta hur man ska agera, vad är det som får dig att tro att det kommer bli ett positivt år 2023? Nej, men Det finns några faktorer. Och den, alltså nyckeln är ju inflationen, eh, såklart. Det är ju den som har gjort att 2022 var ett så trist år. Eh, så Nyckeln är inflationen, att har inflationen faller tillbaka. Det har den redan börjat göra. Nu pratar vi i USA. mycket då. Eh, Sverige ser ut på ett lite annat sätt, men man måste liksom blicka utanför Sverige. som alla som alla investerar vet, utan Det är ju liksom över Atlanten som vi tittar. Eh, där har inflationen börjat falla tillbaka. Nu, kommer inflationssiffror den här veckan. Och där skulle det ju ändå kunna vara så att får vi en, en siffra som visar att kärninflationen också faller tillbaka, eh, så som ja, Fed vill se den, ja, men då kan man ju faktiskt hoppas på att det blir den här mjukare penningpolitiken som marknaden hoppades på under 2022, eh, men som vi ändå onekligen bör hamna i under 2023. Med det sagt då så kanske det inte kommer de här räntesänkningarna som marknaden också hoppades på under 2022. Alltså vi hade ett juli rally. vi hade eh, en tydlig uppgång i slutet av 2022 också under oktober-november. Det var ju på det här scenariot att vi kommer räntesänkningar. Där kanske vi inte kommer att hamna. Men att, att Federal Reserve slår av på takten, det borde inträffa om inte någonting man vet aldrig. Svarta svanar och så vidare. Men, men det, är ändå där, det är ändå onekligen dit vi går. Att vi går mot en, en mjukare penningpolitik från den amerikanska centralbanken och de har liksom börshumöret i sina händer fortfarande. Lite tråkigt att vi har så mycket makrofokus för alla som gillar att titta på liksom enskilda bolag och prata enskilda aktier. Men det är fortfarande så och jag tror att det kommer vara så 2023 också. Men jag vet ju också att man brukar snacka om att eh, men låg arbetslöshet brukar spä på inflationen. Mm. Och vi fick en väldigt låg arbetslöshet, rekordlåg arbetslöshet mm. i USA. Mm. Um, och det, hur, hur, är inte det ett problem? Och det, ja, det här är lite det är konstigt. Är arbetslöshet, ja. kan det vara ett problem? Ja men precis, och det är det ju. Alltså Federal Reserve vill ju att arbetslösheten ska stiga lite. Det här låter ju jättekonstigt, men det är ju liksom en jättehet arbetsmarknad i USA. Det här har ju diskuterats länge. Så att, ja, absolut, det är ju liksom det stora hur ska man säga, oros målet i USA, att, att, att det blir liksom inte blir... Eh, lågkonjunkturen blir inte så djup där, utan det fortsätter att gå ganska bra. Men det som är positivt med det här det är ju att det ändå ser ut som att Federal Reserve har lyckats göra de här väldigt, väldigt snabba räntehöjningarna men ändå mjuklanda ekonomin. Det är så det ser ut nu. Alltså, det ser inte ut som att USA kommer att gå in i en väldigt djup eh, konjunkturnedgång. Och det är ändå det som är positivt. Sen får vi ju se med arbetsmarknaden, den är ju jätteviktig också. Men Onekligen så ser det ändå ut som att inflationen kommer att falla tillbaka. lite grann. Och grann. Då hoppas vi ändå att det där scenariot slår in utan då att liksom, ekonomin kraschar i USA. Och det är ju positivt. Och Det är ju liksom en annan anledning tycker jag att se positivt på 2023 eh, när vi pratar konjunktur. Därför att det är lätt att bli lite hemmablind. Alltså man tittar på Sverige här är det ju tufft för oss svenska konsumenter. Menar, det är liksom dyrt med elen, inflationen stiger, räntorna stiger. Vi håller hårdare i plånboken. Den svenska konsumenten har det inte särskilt kul just nu. Men i USA ser det ju inte ut så. En anledning är ju den starka arbetsmarknaden. också. Alltså, den amerikanska konsumenten mår ju ganska bra. Man verkar ha råd att konsumera fortfarande. Det ser liksom ut som att den här mjuklandningen faktiskt inträffar. I USA. Men samtidigt så tänker jag ju, alltså, om du är Joe Biden och du får liksom reda på att ja, alltså, ekonomin går för bra, liksom. det är, mm. det är för, för på, vi har för låg arbetslöshet. Alltså, är inte det politiskt självmord att försöka driva utvecklingen åt ett annat håll? Ja, det är ju inte upp till, alltså Joe Biden kommer ju inte att driva någon, någon politik där. Alltså, Joe Biden till att börja med kommer inte kunna göra så mycket alls. Så är det ju också, för han är ju bakbunden efter mellanårsvalet. Vilket också är positivt för börsen. Eh, där, Faktiskt. Eh, NGO Biden, som blir bakbunden, som inte kan komma med stora stimulanspaket. Det blir lite urholkat, de här stimulanspaketen som han har planerat för att han blir liksom bakbunden i, av Republikanerna. Ja, men det är är också en faktor som är bra. Så faktor Han kommer inte kunna göra så mycket. alls. Det handlar liksom om vad den amerikanska centralbanken gör och hur det påverkar ekonomin och hur det sen påverkar arbetsmarknaden. Så att, eh, det här är ju alltså ur synpunkt. Nu är vi på ett tredje året under den här mandatperioden om fyra år. Det är liksom historiskt sett bra för börsen, det tredje året. För det händer liksom inte så mycket. Så där är det ju liksom en politisk risk när det gäller amerikansk politik som vi faktiskt kan lägga lite grann åt sidan om man tittar historiskt. Så Det är också positivt. Eh, men, men jag vill ändå komma tillbaka till att vi har haft en inflationsoro under 2022 som förmodligen kommer att bytas ut då till konjunkturoro. Men det som är min poäng då är att det ser inte ut att bli så... Eh, det ser inte ut att bli så otroligt dåligt i USA. Värre i Europa. Här har vi också energikrisen mer närvarande. Kriget, svårt att säga någonting om det. Vi vet inte alls hur det utvecklas. Allt jag säger nu det det är klart att det omgärdas av om en stor osäkerhet. Vi vet ju inte. Men det här är ändå det som talar för att det, det skulle kunna bli ganska bra. Då. Eh, men I Europa ser det lite tuffare ut. Där skulle det kanske kunna bli så att ekonomin går in i recession. Men det är fortfarande inte så att det är lika tufft för konsumenter ute i Europa, som det är för den svenska konsumenten. Så återigen så återigen tror jag att Man gör sig själv en tjänst om man liksom blickar utanför Sverige. Men Det låter ju, typ som det du bara säger rakt av är att det är, lite, det är helt okej okay i USA mm. det är sämre i Europa mm. och lite värre i Sverige. Att mm. det liksom nästan är värst här. Det är värst här. Alltså, titta, det, nej men det, det är det ju. Och en anledning till det är något så trivialt kan du tycka, som vårt väder. Alltså Vi har det kallt i Sverige. Alltså, ute i Europa är elen också dyr. Ja, men de behöver ju inte värma upp sina bostäder. Så mycket. Det tar inte lika konsum mycket konsumtionsutrymme, den här energikrisen. Det är En anledning. En annan anledning är att vi är så högt belånade i Sverige och vi har rörliga räntor på ett sätt som man inte har ute i... Alltså, eh, hushåll ute i Europa har till stor del bundna räntor. Det blir inte den här räntechocken för liksom, europeiska hushåll, nu pratar jag väldigt generellt, då, som det blir för svenska hushåll. För här har vi hög skuldsättning, rörliga räntor. Vi får liksom en, en chock helt enkelt i vår plånbok. Det här på konsumtionsutrymmet. Men det fina i det här, det är ju att våra, om man tänker ur börsperspektiv, det är ju att våra bolag på börsen är ju till väldigt stor del exporterande bolag. Så det kan man ju ha med sig när man tänker eh, eh, börsen 2023. då, att Väldigt många av våra stora exportbolag ja, men de blickar ju utanför Sverige. Och det är det är Jag menar med att jag tror att man själv kanske gör sin tjänst att göra det också. Eh, därför att Det är till stor del hur den globala ekonomin går, hur USA går, hur Europa går som spelar roll för våra bolag på börsen. Och då kommer vi liksom till hur kommer bolagen hantera den här konjunkturnedgången? kanske inte blir så illa. Då. Men Du pratar nu om typ så här exportbolag, som framförallt verkstad. Och ja, sånt som heter precis. Men eh, här är en tvåstegare. För jag kan förstå att så här, om man investerar i mycket här på börsen så hamnar man ofta i verkstad om man har till exempel ett index. Eller om man investerar utomlands, då är man utomlands. Mm. Som det är. Mm. Men eh, om man, eh, som många andra här, som lyssnar på podden, har en lön i Sverige, bor i Sverige har en högt belånad bostad och eh, dessutom ska betala för de här elräkningarna mm. så är det ju inte lika roligt. Och, Nej, det, det kommer bli supertufft. Alltså, nu har vi ju pratat börsen. Ja. Ska vi säga. Det här ska förtydligas. Nu har vi pratat börsen 2023. Pratar vi svensk privat, alltså privatekonomi för svenskar 2023? Det kommer inte bli roligt 2023. Och kommer inte det på något sätt påverka vår svenska börs på något sätt? Att, eh, ja, det, är det, det är ju väldigt mycket inprisat. Så är det ju. Alltså vi har ju tagit ut så otroligt mycket. Om du tänker alla konsumentbolag har ju redan pressats otroligt mycket just av den här anledningen. Just för att vi vet att det, kommer att vara, det har varit tufft för den svenska konsumenten. Det kommer fortsätta vara det. Ja, men det, är ju liksom, det vet vi ju, det känner vi ju till. Och de här bolagen är ju otroligt nedpressade redan. Så det är det jag menar att där är vi ju nu i det läget. Och så Det ska man ju också vara medveten om att börsen är liksom framåtblickande. Jag tror att liksom, vi vet att den här konjunkturnedgången kommer. Nån gång 2023 så kommer säkerligen marknaden börja fundera. När kommer konjunkturuppgången? När ska vi börja prisa in den? Alltså det, det är ju så, man blickar ju framåt hela tiden. Och nu pratar vi liksom Är det 69 månader framåt, så är det ju så vi måste tänka när det gäller börsen. Men pratar vi här och nu för den svenska konsumenten... Det är ju oerhört tufft för väldigt många och det kommer fortsätta vara så 2023. För räntorna kommer inte falla tillbaka. Alltså Riksbankens räntehöjningar kommer förmodligen stanna av. De kommer göra en till räntehöjning i februari. Eh, och räntorna kanske inte blir så mycket högre. Men det är ju på en historiskt låg nivå. Men en hög nivå för den som är väldigt högt belånad. Och det är väldigt många svenskar just nu. En sak jag tänker på är så här, Nu är det säsongspremiär, men i säsongsavslutningen, alltså det sista vi gjorde i december. Då hade jag med John Skogman från Börspodden. Och då pratar vi bland annat om just Ingves. Och han var ju väldigt kritisk till att det är liksom Ingves fel att vi har fått den här enorma belåningen som vi har så svårt att hantera. Och han är inte ensam mot den kritiken. verkligen inte. Delar du den kritiken mot riksbanken och Stefan Ingves? Ja, det gör jag. Jag tycker att man var för sen på bollen, åtminstone. Jag tycker att man gick från minusränta och nollränta sent. Vi, var, vi hade liksom minusränta och högkonjunktur tillsammans under väldigt, väldigt lång tid. Jag tycker man stirrade för blint på det här målet 2 alltså Hade man haft ett intervall istället... Man kan tänka sig att inflationen kan vara 1,5 eller 2,5. Alltså att man en lite mjukare syn på vad som är en bra inflation utan att stirra sig blind på att det måste vara just precis 2 Då tror jag att man hade kunnat undvika att ha den här väldigt, väldigt expansiva penningpolitiken under så lång tid. Därför att Det stämmer ju att det bidrog ju till att bygga upp den här inflationen i tillgångspriser som vi har haft, det vill säga stigande priser på bostäder ökad skuldsättning, och framförallt allt då när det här skiftet kom i våras. Alltså när, vi, när, vi, när Riksbanken gick från att säga att ja, men vi kommer inte höja räntan det kommer vara liksom nollränta till 2024. Det sa man liksom i februari. Redan då så såg vi ju tendenser att det började komma liksom stigande inflation. Men man var fortfarande liksom, Det var som att alla andra såg det här, men inte direktionen. Så att man fortsatte att kommunicera till svenska hushåll att, det är lugnt, vi kommer inte höja räntan. Ni behöver inte oroa er för det. Och Sen var det liksom någon vecka, några veckor senare så gjorde man den här tvärvändningen och började höja räntan väldigt, väldigt aggressivt. Eh, det blir liksom en privatekonomisk chock för svenska hushåll. Och sen kan man säga hur mycket man vill att ja, men man ska inte låna mer än man kan betala. Hur kan man inte ha räknat med en högre ränta och så vidare? Det här är ändå verkligheten som vi har att jobba med. Ja, men eh, om man vänder på det, det är klart man kan själv räkna på det. Men säg att du, eh, precis som jag också var för inte alls många år sedan, någon som ska köpa sin första bostad. Mm. Så här, vad, vad ska du göra? Vad var de alternativet? Andra? Ja, ja, de, ja. Andra, de andra tar ju lånet. Ja. Så de konkurrerar ju mm. antingen inte bo alls eller liksom köpa dyrt och belåna sig. Nej men precis. det, har funnits, det fanns liksom... Få valmöjligheter för de som vill... Alltså en bostad behöver man. så att Vad är alternativen? Och Det är klart att Många resonerade som du då. att ja, men du gör ju det här och Räntorna är ändå låga just nu, och som det låter på riksbankschefen så kommer de ändå vara det under överskådlig tid. Ja, men då kanske jag hinner bygga upp jobba upp ett kapital. Alltså man, folk är ju rationella. Man planerar i sin ekonomi vad som sägs. och sen så Gällde det här plötsligt inte längre. Ja, det bröt ut ett krig som förvärrade allting och ställde liksom allting på sin spets, och, och särskilt inflationen. då. Men ändå, att man gjorde den här liksom om, omsvängningen och började höja väldigt, väldigt eh, snabbt. Alltså det gjorde att det blev tufft för många att ställa om, tycker jag. Just från den här väldigt expansiva penningpolitiken. Det leder mig in på att okej, okay, om man nu sitter i den situationen eh... Då, tidigare, har det varit liksom, när, när man har haft en ränta på sitt bolån som är jättelågt och en avkastning på börsen som är jättebra, då har man i princip liksom struntat i amortering. Pusha in på börsen, det är där du tjänar pengarna. Nu när räntan kommer upp och börsen har varit taskig mm. förra året mm. är det ett läge att börja ställa om till att amortera mer och dra ner på sina investeringar? Eller vad Nej, du? Men det är definitivt så att så här, amortering som sparform har ju- Ökat i attraktivitet så att säga. Därför att den avkastning som man kan säga att få från att amortera, det är ju motsvarande den bolånränta som det annars skulle ha betalat. Och har bolånräntorna stigit som de har gjort, ja då ökar ju inom liksom, spektionstecken in avkastningen. Eh, fortfarande så så här, Jag tycker att det beror lite på vilken belåningsgrad man har eh, och det beror på vad man är för typ av investerare. Eh, så det är svårt att säga liksom, generellt, men är man högt belånad så är ju amortering en bra sparform. för att få ner, alltså Det minskar ju risken, för, eh, alltså det minskar risken i din ekonomi när, för stigande räntor och för också. Eh, samtidigt som du får ändå en viss avkastning. Men jag tycker ju ändå liksom att om vi ser liksom börsen i, i ett längre perspektiv så borde det liksom ge mer avkastning långsiktigt. såklart. Eh, det är det jag har gjort. i alla fall. Men är man högt belånad så är amortering liksom inte ett dåligt alternativ nu. Alls. Det är tvärt emot liksom inte irrationellt att amortera. Som det nästan kunde ses som ett tag där faktiskt, när, när eh, liksom den, den, eh, avkastning, den avkastningen på amortering blev så oerhört låg, när räntan låg på liksom 1,5 Samtidigt som börsen är jättebra. Det är klart att det är svårt att säga att man vill välja amortering. Nu är ju läget lite annorlunda, men man måste ju liksom se det här långsiktigt. såklart. Och då tycker jag att... Liksom, Fortsätta månadsspara. Det är klart man ska göra det, om man kan det. Men när man är högt belånad, ja då kanske man kan amortera en del i alla fall. För att just få ner risken. Och då kommer man in på, jag vet att det har varit kritik mot att bankerna har väldigt bra marginal på bolånen. Ja. Eh, och det är ju för många svenskar deras största kostnad. Mm. Men de är ju saker man kan faktiskt påverka själv genom att förhandla. Och så tycker du att man behöver vara, att det är läge nu att verkligen vara aggressiv i sina förhandlingar. Ja. när man gör bolånen? Ja. Alltså jag tycker ju, jag här, Tidigare har det varit samma, man har kunnat luta sig tillbaka. Jag behöver inte göra så mycket, jag får en ganska låg bolånränta ändå. för Bolåneräntorna har varit låga. Nu är vi i ett läge när man behöver... Liksom, det är inte läge att luta sig tillbaka nu. Utan nu behöver man vara liksom verkligen aktiv konsument och en aktiv bolånetagare. Dessutom så tror jag att vi kommer att ha en ökad... Det här är min spaning. Då. <laughs> vi får se om den slår in. Eh, jag tror på en ökad konkurrens mellan olika bolåneinstitut. Det ger större möjligheter för de som vill tumma lite på sina marginaler för att vinna kunder, så fler kommer kanske göra det. Medan andra banker, som vi vet, inte vill tumma på sina marginaler utan man vill ha liksom rätt sorts kunder istället som är beredda att betala lite högre ränta för att få vad det nu kan vara. Vem är beredd att betala extra? för det? Jag tror att det finns de som tycker att det är bekvämt att ha allting samlat. Det finns de som tycker att man har haft en relation med en bankman under lång tid, att det finns ett lokalt kontor. Nu pratar vi liksom den typiska Tror jag i alla fall, storbankskunden. Men det här jobbar ju liksom jag och andra ständigt med att säga. Nej, men du tjänar ingenting på att vara så här. du tjänar liksom ingenting på att vara den här. Det, det är inte så det ser ut längre. Liksom det, det lokala bankkontoret har förmodligen lagt ner till att börja med. Liksom. Eh, och, och den här personliga kontakten som man kanske haft under 20 år förmodligen så kommer inte den heller vara kvar. För det är inte så banklandskapet ser ut. Så att Du kommer inte få någonting för att betala högre ränta. Men de allra flesta tror jag att det är. de kanske inte ens vet att de betalar en högre ränta än andra. Man Men har Jag, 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 jag tänker ju att det är, jag köper liksom den här bekvämhetsgrejen och att alla kanske inte är så sugna på att gå in och förhandla och wheela och dila. Men hade det liksom handlat om en hundralapp i månaden... Mm. Så här, mm. Jag fattar, Det är en lyx man kan mm. avvärja, men alltså det kan handla om flera tusen lappar per månad. Ja, eh. verkligen. men det är det man tjatar om hela tiden. Ja, men liksom, var medveten. Kolla hur din ränta står sig jämfört med... Vad ska man kolla, då? Listränta, Och Sen så undrar man vad är ja rimligt. Mm. Ja, men då tycker jag, det finns jättebra jämförelsesajter. Som är liksom, eh, Comprise, det finns flera eh, där man kan gå in och titta på bankernas snitträntor. För det är de du ska titta på. Alltså listräntorna de, det är bara liksom ett utgångspris. Alltså snitträntorna säger någonting så här: hur förhandlingsvillig är banken? Så att gå in och titta där, vilka ligger bäst till? Ja, men, och sen hör av dig till dem. Eller, till att börja med så här: jämför bara, men hur ligger jag till? Dels jämfört alltså, med snittet hos den bank jag är kund hos. Betalar jag väldigt mycket mer då kan man ställa sig frågan, varför. gör jag det? Alltså, va, va, vad är anledningen? till att jag får betala mer? Ibland kan det ju vara så att banken tycker att du är en riskfylld kund. Förmodligen inte. Förmodligen beror det på att du kanske inte har varit så aktiv. i din förhandling. Ibland räcker det med ett telefonsamtal. Liksom. Eh, men har man, alltså banken vill ju tjäna pengar på sina kunder. Så att man, ska ju ha, man ska ju vara liksom en, en, en säker kund i det att man har en säker inkomst. Man är liksom en trygg kund. Man kommer kunna betala sina räntor. Men man ska ju inte ha ett för litet lån. Nu pratar jag ur bankens perspektiv. Man ska ju ha ett ganska stort lån då som banken tjänar pengar på. Då är du ju liksom den ultimata bolånekunden. Och då har man ju jättebra förhandlingsläge. Så då är det ju bara att ringa runt och kolla. De här som ligger bra till med sina snitträntor, kolla där. Men jag tror liksom när man ligger högt med sin, med sin, med sin bolåneränta ofta så tror jag bara beror på att man inte har, man har inte haft koll på det. Alltså man gör andra saker i livet. och liksom det, bara, det bara går på. Och sen, sen, ja Jag tror liksom att ofta beror det på det att man är, de konsumenter som betalar mer kanske inte vet att de betalar mer. för de har liksom inte kollat upp det bara. Och kollat Den andra biten som jag vet att många frågar efter, den frågar faktiskt till och med mig. vilket Jag är absolut ingen expert, men folk frågar ändå. Ara, vad, vad gör man egentligen? Ska man... Är det läge att binda räntan? Eller? Alla fattar ju. Det mm. bästa var om ni förra året mm. band räntan fem år framåt på en ja. ränta på 1,5 Men det, det, det är liksom inte rimligt. Nej. Man kan inte backtrada. Så i det här läget, är det rimligt att ta och sig, låsa räntan på 4 för mm. tre år framåt? Eller ska man gambla på rörlig ränta? Alltså, man skulle ha räntan för ett år sen. Ja. <laughs> Så är det ju. Jag personligen är, förespråkar ju ofta... Men det är lite så här ideologiskt. Liksom, att så här, Binder man räntan då blir man verkligen bunden till en och samma institut. Du liksom blir av med ditt vapen, som är ändå så här att du kan lämna om det är dåligt. Liksom. Så Det ska man ha klart för sig. Eh, men det är det är ena. Men sen tror jag att så här, räntorna kommer att, kanske att stiga lite till men inte jättemycket till. Alltså, vi vet ju inte. Men, men, det är ingen gissning i alla fall att vi kommer inte att hamna så jättemycket högre från den här nivån. Så tror man på det, då skulle man ju kunna ändå behålla sitt rörliga därför att då tjänar det ju ingenting till att binda på. Men Nu har ju de bundna räntorna har ju stuckit iväg ganska rejält. Så jag tror liksom inte att det är ett bra läge att binda nu. Men sen har vi den här lite kallare ideologiska aspekten också. Men den är ju, den får man liksom Fundera på själv, om man tycker den är viktig. Men, men Rent så tror jag inte att räntorna kommer att stiga så jätte, jättemycket mer. Vi får se. Halloj! Vill bara flika in en liten grej. här. Ni som är kunder på Nordnet och har utländska aktier i kapitalförsäkring som delar ut, ni behöver betala en källskatt. Men här är det positiva. Från och med i år får ni tillbaka källskatten redan månaden efter om ni är kunder här på Nordnet. Det här är för att vi har en schablon så att ni får tillbaka pengarna snabbt, smidigt och kanske inte 100%. I vissa marknader är det faktiskt 100%. Men det gör att pengarna kommer in mycket tidigare än tidigare. Många andra banker har tre år. Varsågoda Nordnetkunder! Förresten, visste ni att vi är årets bank enligt privata affärer? Ja, det är vi. Tillbaka till intervjun. Senare i Sparpodden. Den här bilden att kronan är en skitvaluta, den har ju stärkts kan man väl säga. Alltså bilden, inte kronan. Alltså nu går vi in på stora frågor, ja. men det finns ju såklart det finns en politisk risk och det finns en säkerhetsrisk. Det är positivt att Kina öppnar upp, men det finns liksom den här lilla inflationsrisken. Och då, om vi tar från det ena till det andra. Vi pratade ju om att svensk ekonomi var lite sådär, mm. eller till och med kanske sämst i klassen, om man jämför det internationellt. Och Då finns det ju en aspekt som är den svenska kronan. Mm. Den gick ju förra året jättedåligt, mm. jämfört med allt. Typ. Mm. Eh, och Då kommer det kritik, bland annat från Krista eh, Gardell som pratar om att det är en skitvaluta. Mm. Eh, folk pratar om att det är väl kanske dags att Åter diskutera eurons inträde. Mm. Och här har vi fått in tittarfrågor som just tar upp det här. Att vi, de tycker att vi borde diskutera euron. Mm. Eh, ja. vad, vad är din syn på euro i Sverige? Eh, jag, kan ju säga, jag tyckte att vi skulle ha gått med i, i eurosamarbetet. Men, men det, det är väl kanske en annan... Alltså när det var omröstning förra när det var omröstning, ah, ja, ja, precis. Eh, men det var länge sen. Eh, hur som helst, så ja, alltså den här bilden att kronan är en... Skitvaluta, den har ju stärkts, kan man väl säga. Alltså Bilden, inte kronan, har stärkts under det här året. Därför att det är ju onekligen så att vad Riksbanken än gör, alltså de, höjer, de tar ifrån tåna höjer räntan så att vi inte ska hamna efter i riset. För gör vi det, halkar vi efter riset jämfört med liksom Fed och ECB, då kommer kronan falla. Så Riksbanken tar ifrån tåna, höjer höjde räntan med en procentenhet under hösten. Men det spelar ingen roll, därför att om riskaptiten är låg globalt sett så kommer det ändå slå mot kronan. Därför att man, vill inte ha, man vill inte vara exponerad mot kronor när det är skakigt. För Det är liksom bilden av kronan. att Det är liksom en liten, skvalpig valuta som man inte vill vara i, helt enkelt. när eh, det är... Liksom sämre tider. Så att det spelar liksom ingen roll när Riksbanken försöker eh, höja räntan så att kronan ska stärkas. Det som händer... Och det här är ju liksom otacksamt jobb för dem också. därför att eh, När det händer, man försöker höja räntan så kronan ska stärkas eh, och den inte gör det, jag menar, då fortsätter vi ju att importera inflation. Så det blir som ännu värre, det här med att de eh, höjer räntan men inflationen fortsätter för att de kan inte påverka bilden av kronan. På sätt. Eh, snarare blev det ju så att när, när Riksbanken höjde räntan i höstas ja, då blev det liksom nästan lite... Varför höjer de en hel procentenhet? Det blev nästan så här oroligt, och det slog mot kronan ännu mer. Eh, så att, och Det som händer när kronan blir svag ja, men det är att det blir dyrare för oss att importera. Ja, då blir allting dyrare och inflationen ökar. Eh, så att det är ju knivigt med kronan. Eh, de enda som är glada är kanske så svenska stora exportbolag som ju har Boostas lite. Då blir det blir intressant att följa det här året om det nu är så att kronan faktiskt, den har ju stärkts lite grann på senare tid då gentemot dollarn framförallt. Eh, det blir intressant att se då hur de här exportbolagen kommer att liksom, tackla det, för de har ju fått lite hjälp nu ändå. Men, men tillbaka till din fråga då. Eh, det är liksom en jättestor fråga, men jag förstår att den diskussionen seglar upp faktiskt när vi har rätt stora problem med vår valuta, och som blir extra tydliga faktiskt, i kristider som vi är i nu. Ja. Mm. Jag har kollat med tittarna för inte alls länge sedan, för en vecka sen om vad de tycker om euro i Sverige. Och då var det typ hälften mm. för att de inte vill ha det. Mm. Även typ en 17 procent var så här, kanske. Mm. Och en liten del ja det. Mm. Samtidigt säger du att internationellt vill ingen ha svenska kronan. Det är liksom så... Varför vill vi ha den när ingen annan vill ha den? Nej, men jag tror att Vi är lite skrämda också för, eh, efter eurokrisen, exempelvis. Alltså vi, vi blir ju, alltså är man med i euron så blir man ju sammankopplad med liksom, eh, skuldtyngda eh, sydeuropeiska länder som har väldigt stora problem och som får ännu större problem nu när ECB höjer räntorna. Och Är inte det en legitim eh, kritik att man hamnar i eh, ett samarbete med Länders eh, ekonomi som Italien, mm. Grekland, Spanien... men Ja, Exakt. Menar, och Det är det det är. Och det är det är menar, att Även om jag sa att jag eh, då, när det begav sig... Nu minns jag inte det exakt när vi hade euron röstning, om det var 2002. eller något sånt där. Eh, alltså den här, jag menar ju på att så här, nu, den här frågan är inte så enkel. Alltså, Det är lätt att känna så här, ska vi inte bara byta ut den här skitvalutan. Men det är ju inte så enkelt. därför att Det är trots allt en eh, svår balansgång att ha en gemensam penningpolitik men inte gemensam finanspolitik. Och det har ju visat sig gång på gång i det här eurosamarbetet. Att vi har liksom ett Italien som säger till Kristina Gard på ECB höj inte räntan så mycket, det blir för jobbigt för oss, för vi har så stor skuld. Du får inte höja. Ja, men då säger liksom Christine Lagarde, men vi måste höja för att vi har den här inflationsproblematiken. Ja, men det skiter vi i, säger de i Italien. Alltså det, det är verkligen så här, det är väldigt komplicerat och väldigt svårt när det är Just det här problemet, tror jag framför allt, att det liksom ska vara en gemensam penningpolitik men finanspolitiken och liksom statsbudgetar och statsskulder ser fundamentalt olika ut inom eurosamarbetet. Det är liksom inte en jätteenkel fråga, men det jag, säger är att jag förstår att diskussionen dyker upp när vi ser att kronan liksom orsakar oss en del problem, när den är så svag. Och, eh, om vi då går till börsen, för jag, svag krona är ju inte så kul om man har en svensk lön som Nej, eh, vi har. Men eh, däremot så ser resultaten väldigt starka ut för exportbolag i svenska kronor mätt. Mm. Eh, alltså bara av valutaeffekten mm. när man får in den. Kan det vara så att vi i år i Sverige kommer att få en dopad eh, men dopade vinstmarginaler, dopad vinst för oh, tunga tunga exportsektorn? Eh, nej, men skulle kunna vara så. Alltså, det kommer ju säkert se bra ut nu i fjärde kvartalet när aborterna kommer in. Eh, men, men sen får vi se. Alltså, det beror på vad vi jämför med. Jag tror ju att... Alltså dollarn har ju, stärkt, ju otroligt mycket under eh, 2022 och eh, kronan försvagades. Men får vi liksom att börjar se ljuset i tunneln lite grann, att det blir liksom att man tror att Federal Reserve kommer lugna ner sig lite grann med sina räntehöjningar. Ja, men då den där dollarförstärkningen bör ju liksom inte kunna fortsätta i en evighet. Eh, och då skulle vi kunna få lite att det lugnar ner sig och kanske till och med att dollarn faller tillbaka. Och då blir det ju den situationen för de här stora svenska exportbolagen att de kanske inte får den där kronboosten under hela 2023. Eh, men det kommer nog att se ganska bra ut här nu i kommande rapportperiod tack vare den svaga kronan. Eh, och rapportproblem blir intressanta av flera skäl också. Eh, och även under hela 2023. Alltså hur kommer man tackla den här konjunkturnedgången? Men det har vi varit inne lite grann på. Då. Eh, men jag tror ju överlag att bolagen har blivit bättre på att tackla sämre tider. Alltså det, är, det är min förhoppning, i alla fall. att man, har liksom, man är lite mer flexibel i sina organisationer. Man har liksom blivit lite slimmade och bättre på att ställa om. Det är en förhoppning. Vi får väl se. Ja, vi får se. Ja. Det väl låter ju positivt. Mm. Um, och sen så tänker jag att vi har... Um, vi har ju många bolag på börsen som är inom fastighet mm. Som kanske var... Samtalsämnet förra året mm. Det var väl liksom Castellum, mm. SBB mm. som är väldigt populärt bland mm. våra kunder. Absolut. Ehm, och då har ju frågan varit, i Castellums fall så blev det en, mm. det verkar vara en slopad utdelning. Mm. Ehm, SBB säger att de inte mm. ska slopa utdelningen och det här är viktiga grejer. Absolut, ehm. absolut. Ja, alltså Castellum är ju framförallt en aktie som många har köpt för utdelningen. Alltså för att det är en, en skulle bli, blivit en utdelningsaristokrat om man inte hade ställt in. Då. Så att, De det är på målsnör, verkligen, De var, verkligen ja. på målsnöret. där. Och Det är ju intressant, för alltså när vi pratar utdelningar så är det ju tror jag fastighetssektorn som kommer att sticka ut med utdelningsbeskeden. Det, och det är ju liksom på något sätt rimligt om man är om man har liksom en hög skuldsättning i förhållande till sitt börsvärde. Man har liksom stora tillgångs tillgångar som ska refinansieras och det har blivit dyrare att låna vilket har blivit när räntorna har stigit. Då är det ju inte jättekonstigt om man liksom prioriterar att stärka balansräkningen istället för att dela ut. I de fallen. Alltså I det fallet så menar du att de hellre amorterar med pengarna än ja. delar ut till aktieägarna? Ja precis. Vi det, det, det får väl se men det var inte konstigt menar jag. Om det liksom, eh, men just i Castellums fall så blev det väl lite Det kanske inte var där som de flesta av oss hade skulle ha pekat ut. Det är det där bolaget som kommer att göra så? Det känns som SBB som var mest ja. i, i och med att det fanns blankare framför ja. allt där. Och så men de och så. löser det på ett annat sätt, och de avyttrar istället. Ja, säljer fastigheter, ja. säljer fastigheter då, men... för att få ner skuldsättningen och så, där. så att Man gör väl på olika sätt antar jag. Men om vi pratar utdelningar så är det ju framförallt tror jag i fastighetssektorn för att den är så högt skuldsatt, nu pratar jag generellt, som vi kommer kanske att få se minskade utdelningar eller inställda utdelningar. En av mina föregångare här i Sparpodden, som också var här i gäst i höstas Günther Morder, mm. Han pratade om att de här försäljningarna vi gör här i Sverige i form av dels fastigheter, men också bolag i och med att svenska kronan är så svag, och mm. börsen har gått så, svag och så vidare. Det leder till att vi säljer ut våra svenska tillgångar billigt internationellt. Mm. Mm. Och att Det tyckte han var någonting som kommer vara Eh, någonting vi kommer att reagera på i efterhand, i framtiden. Ja. Ja. I framtiden ja, liksom. ja, att, ja. Tror du också att det är... Säljer vi ut våra svenska tillgångar billigt? Ja, men det blir ju en effekt. Eh, och det ser vi också på börsen. Att det är klart att det, det är mer attraktivt att köpa svenska bolag som nu är billigare för att det, det ser ut som det gör. Alltså, den diskussionen tycker jag man har haft till och från eh, mycket beroende på att vi har en så svag valuta. Eh, och Jag tycker mig se liksom att vi har ju en del uppköp eh, på börsen som visar på just det här. Finns eh, det någon fara i det här? Alltså, det, eller spelar det någon roll om det är någon katarisk investmentbolag eh, som köper upp någon fastighet här i Stockholm, eller en amerikansk? eller en kinesisk? Alltså, nu går vi in på stora frågor, ja. men det finns ju såklart det finns en politisk risk och det finns en säkerhetsrisk eh, med det här. Eh, det är ju liksom väl... liksom Liksom, det, det är en väldigt stor diskussion alltså hur bra det är exempelvis med kinesiska ägare i system och, och annat. Mm. Uh. Uh. Ja, uh, uh, alltså jag, vi diskuterar redan det ganska mycket, men kommer nog att diskutera det mer. Men jag tycker väl liksom, i och med att man har sett... Nu tar jag Kina som exempel. Där har det de senaste åren blivit väldigt tydligt med Kinas intentioner uh, med sina uppköp utomlands. Så då är, kanske vi lite yrvaket här också har börjat fundera kring ja, men är det där så bra egentligen eh, med att liksom, kinesiska bolag är delägare här eller till och med huvudägare någonstans? Alltså hur, vi börjar, jag tror att vi börjar liksom fundera kring det mer än vad vi har gjort. Vi kanske har varit lite naiva kring det när det blivit så otroligt tydligt med liksom Kinas strategi utomlands. Alltså det har ju blivit liksom under Xi Eh, Xi Jinping så har det ju blivit liksom Vad är det han vill göra egentligen? Alltså det har ju blivit ganska tydligt under senare år. Eh, och om man går tillbaka till eh, börsen då som i år för svenska... För just, eller, hela börsen internationellt har ju gått upp. Mm. Eh, även Kina, USA, här i Sverige. Men eh, det jag tycker är intressant är att man haft ett negativt fjolår. Så mycket skräck om att ja, men det kan verkligen mm. gå dåligt. Mm. Nu har man fått en bra start. Och då tycker jag att det var intressant. Vi fick en tittarfråga om med det här med att ta pauser vid mm. börsnedgångar och mm. även börsuppgångar. Mm. Är det relevant att prata om att man lätt kan få hybris tre veckor in mm. i januari, eller två veckor in? eller vad vi nu är? Och Det har gått bra, och man mm. tänker herregud, här kan man dra slutsatser. Ja. Eh, ja, men jag tycker att det är relevant att prata om pauser. Kanske framför allt när, det, när, det ser så, när man riskerar att sig med i panik. snarare. Så tror jag kanske framförallt att det är relevant att prata om. Vi har ett flockbeteende. Vi beter oss ofta. Vi, vi läser de här liksom väldigt stora rubrikerna och vi läser om hur andra gör och det är mycket liksom diskussioner på sociala medier. Ibland kan det ju, då kan det ju faktiskt vara så att det är bra ibland att bara Alltså, och nu pratar jag om man är långsiktig. Om man vet att så här, men de här pengarna ska jag ha investerade på börsen under väldigt lång tid ja, då tror jag liksom att man kanske gör sig själv en tjänst. När man känner att man börjar gå in i det där och det blir liksom bara panik eh, då tror jag att man kan göra sig själv en tjänst om man faktiskt tar en paus. Ja, men logga inte in hela tiden. Liksom. Eh, därför att Det här är ju pengar som är långsiktiga. Och Det kommer komma en vi vet ju liksom inte när, men det kommer ju komma och i det sammanhanget så tror jag ändå att det kan vara bra att ta en liten paus. Sen är det ju en sak om man är liksom en väldigt aktiv investerare och har, följer vissa, vissa aktier och vissa bolag. men Det ligger ju i sakens natur att då behöver du ju hålla koll på vad som händer i bolagen. Så är det ju. Det är någonting liksom på något sätt man förbinder sig att göra. Det beror liksom på vilken typ av bolag du äger. Man vill säga att du, du äger liksom små Tillväxtbolag där det händer väldigt mycket. Alltså då förbinder man sig på något sätt att ha lite koll. på vad som händer. Då är det svårt att stänga av. Så Det beror på såklart vilken typ av investerare du är. Men är du långsiktig och har liksom breda investeringar så kan man nog göra sig själv en tjänst. Om Jag man tyckte kan ta det. det intressant att det var någon som skrev att man, varje gång man går in på sin portfölj så gör man en second opinion på alla beslut man tagit. Mm. Man kollar mm. är det här rimligt, är det här mm. rimligt. Och Gör man det bara tillräckligt ofta då kan enbart av den anledningen kan man ta andra beslut mm. än om man tar en paus, blickar bort. och så Kan det generellt, även för en aktiv investerare men kanske inte liksom daytrader, utan mm. mm. vara en idé att inte kolla så ofta, även om det är ett tillväxtbolag? Att man behöver inte liksom ta ett beslut på köp eller sälj för minsta lilla PM. Jo, men så tycker jag. Framför allt för att det tenderar att vara en inflation i små PM <laughs> när det gäller vissa bolag. Speciellt när det gäller förhoppningsbolag. Alltså, det kommer väldigt, väldigt mycket nyheter. Eh, och Det finns en anledning till det. Man behöver inte agera så fort det händer. Men däremot så finns det ju liksom en poäng i att hela tiden liksom, eh, ställa nyheter i relation till varför jag köpte bolaget. Liksom. Alltså, det behöver du ju hela tiden utvärdera. Men ja, jag tycker att det finns en poäng i att vara lite kall där. ändå. Det, det måste jag ändå säga. Att man, liksom, man går in, man kollar av, man utvärderar. Har någonting ändrats i min bild, alltså i mitt case, ja, men då kan det ju finnas... Liksom, eh, eh, anledningen att agera. Men jag menar ju på det här liksom att man, man agerar bara för att man dras med i någonting. Det är det vi vill undvika på något sätt. Ja, men så att kolla med liksom jämna mellanrum, men försök hålla huvudet lite kallt så länge ingenting har ändrats i varför du gick in i bolaget. Alltså är det att en, en vd går, att utdelningen dras in eller var det sådana här ja, ja. stora förändringar? Men det är ju en sak. Men när man investerar i väldigt små bolag, ja, då tenderar det att komma jättemycket nyheter hela tiden. så Där måste man ju vara lite, liksom, eh, lite redaktör för sig själv, alltså värdera de här lite. Grann. Det är inte så lätt. Men, men det gäller att hålla det huvudet kallt. tror jag. Om vi tar en avslutning. då. Om det finns något du tänker i år som... Så här, oj, det här är en slamkrypare i form av risk. Och oj, det här finns någonting som kan gå på uppsidan. Mm. Vad är det mest, risk, du är mest orolig för? Mm. vad är det mest, du är mest optimistisk för? Det är svårt att tänka... Jag tänker risk nu. Då. Eh, svårt att tänka bort kriget, som alltså någonting händer där. Vad det nu kan vara. Vi vågar inte, ens, vågar inte ens uttrycka det i ord, men menar... Kärnvapen. Äh, jag vet, det, det är ju fruktansvärt. Alltså vi, vi anade ju inte ens att... Innan kriget bröt ut så trodde man inte att det skulle kunna hända. Det hände, så att, Vad vet vi om vad som händer? Eh, det är ju liksom en stor risk, just, alltså, dels ur ett humant perspektiv, självklart, eh, men också ur ett finansiellt perspektiv för att kriget ju spär på liksom, de orosfaktorer som ändå redan finns liksom, med energikris och eh, eh, ja, inflation och så vidare. Men, men, eh, nej, men sen så tänker jag att Kina är intressant att prata om i det här sammanhanget. Därför att vi pratar ju om, alltså Kina tycker jag är en positiv faktor, alltså en anledning att se positivt på 2023. därför att Nu öppnar de upp. Kina kanske igen då kan bli en tillväxtmotor för den globala ekonomin och det är ju bra. Det lite negativa skulle ju kunna vara om det är så att Kina drar igång igen och liksom nu ska allt snurra fort igen i Kina och då måste vi liksom ha råvaror igen och liksom efterfrågan ökar. Råvarupriserna stiger. Det blir inte bra för den globala inflationen. Och vi Återigen, tillbaka till vad vi med Inflationen är ju nyckeln till att saker ska gå bra här nu. <laughs> så att, eh, jag tror att Det är positivt eller det är positivt att Kina öppnar upp, men det finns liksom den här lilla lilla ja, men det, det är lite det här kontraintuitiva. När det går bra ja. för ekonomin ja. –så kan det finnas negativa effekter. Direkt, som en direkt konsekvens av att det. Vad kul med en stark arbetsmarknad i USA! Vad bra att ja. människor har jobb. Men det riskerar att liksom spä på inflationen med löneökningar och så vidare. Ja, något positivt på uppsidan pratar vi också om. Ja, Jag trodde det var Kina. Ja, men det är ju Kina, men det är ju två, två sidor av det. Alltså, det är tveeggat. Ja, okay. ja, så kan man väl säga. Kanske att inflationen faller tillbaka liksom snabbare än vad vi har tänkt. Men det, jag tycker väl ändå att det, det är det vi pratar om. Alltså, hela, tid, hela det mitt resonemang här nu om att vi ändå går in i mjukare penningpolitik, En mjukare av konjunkturen. Det är ju ändå trots allt positivt. Men sen så får vi ju se om det är det scenariot som slår in. Det är, liksom... det är min förhoppning. Så försiktigt optimistisk 2023. Ja, det tycker jag ändå. Ja. Ja. Sen kanske jag får äta upp det här. Nej, vi, får ja. se. Vi, vi får se, se. vi får ja. se helt enkelt. Eh, vi får ta en temp i eh, höst. Då går vi igenom i eh, slutet av hösten. Då får vi se vad, hur utfallet blev ja. efter eh, prognoserna. Men det var allt vi hann med i den här sparpodden. Vi är såklart tillbaka nästa onsdag. Missa inte oss då. På återseende. Tack, Frida. Tack. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!